Jag går kväll och välkommen till Jönköpings nytt. En 25 ton tung grävmaskin rasade i förmiddags ner i en brant ravin när ett jordskred inträffade i Norra Hammar. Den materiella förödelsen blev stor, men grävmaskinisten och de tre arbetare som fanns intill maskinen, de hade änglavakt. Grävmaskinisten Peter Nesäter spöjar ner mot sin grävskopa och begrundar samtidigt sin osedvanliga tur. Det har bara gått någon timme sedan marken rämnade och han och den 25 ton tunga maskinen följde med jordskredet gott och väl 100 meter ner i ravinen. Nej, marken försvann helt enkelt. Vi var ju och skulle gräva då för att rätta till det här diket som var här då, för det hade ju börjat rasa lite innan i slänterna som var här då. Men sen så gick det lite fort och så försvann det bara. Hade jag försökt att hoppa ut så hade jag hamnat under, utan det var ju bara att försöka få så att maskinen inte välte, för hade jag vält och vält åt fel håll så hade jag ju blitt där med. Det var när Peter Nesäter på kommunens uppdrag skulle gräva om och lägga nya rör i utloppskulverten från den lilla Spånhultsdammen som slänten plötsligt gav vika. Vid skredet, som troligen beror på att marken underminerats av den senaste tidens myckna regnande, försvann delar av en villaträdgård och lämnade en terrass hängande i fria luften. Den ansvarige på kommunen är tacksam över att ingen människa kom till skada och ser inte att några misstag har begåtts. Vi bedömde att vi kunde gå hit och tabba. Det vet jag inte om det är en tabb, utan det är kanske missbedömning. Man vet ju inte. Det är i och för sig så inga markprover tagna här, men det brukar vi inte göra för så små jobb. Vad det kostar att åtgärda skadorna är ännu oklart, men kommunens entreprenörens försäkringsbolag tror i vart fall att villan, vars tomt delvis försvann, klarat sig utan skador och att det blir billigare att riva och bygga nytt än att reparera terrassen. Och med lite perspektiv ser grävmaskinisten också ganska kaxigt på det som händer. Ja, med tanke på att inte det händer några personskador eller något runt omkring på folk som var här, så kan jag inte tycka annat än att det var lite tufft. Det är Liseberg på riktigt. Det är nog många som skulle betala dyrt för det.